Jag kan ta ett. Två. Kör. Första 500 på Jackson ST efter cirka 1.20. Och på nummer 1 I am Rower, eller nummer 2 I am Rower, förlåt mig, 1.21. Och på Montehästen Jackson ST så är varvet på 19,5 och på nummer 2 I am Rower efter cirka 21,5. Och 40,5 på nummer 2 Bäckstorm första varvet här i kvalloppet.